Den sista januari så stänger BB i Sollefteå och det låter ju helt galet. Ja, och därmed är det alltså 10 mil till närmsta BB. Kritiken är stenhård och nu startar ABF en kurs i hur man förlöser barn i bilen. Ja, helt galet får man väl säga, men bra efter omständigheterna. Vi säger välkomna till Maria Dahlberg, barnmorska, och Stina Näslund, verksamhetsledare i ABF. Välkommen hit. Tack. Alltså först och främst, det låter ju overkligt nästan att BB i Sollefteå ska stänga. Vad innebär det? Ja, det innebär att mammor och pappor får resa någonstans mellan 10 och 20 mil beroende på var man bor i kommunen till närmsta förlossning. Men hur motiverar man det? Ekonomi och patientsäkerhet också, tror jag de säger. Mm. Men Maria, du som då jobbar som barnmorska, alltså, att det ska vara så här 2017, att man då kanske får förbereda sig och föda sitt barn i en bil. Vad säger du om det? Ja, man är ju rädd för att det här kommer öka naturligtvis eftersom avståndet ökar för mammorna och papporna att fara in till förlossningen. Mm. Och det har ni tagit fasta på, kan man säga. Ja. Att i och med att man ser att det finns en risk för att bilförlossningarna ökar, vilket ju låter helt galet bara när man säger det, så har ni bestämt er för att ordna någon slags utbildning i detta. Ja, nu är det ju inte utbildning i bilförlossning, utan det är ju att vi finns till och svara på frågor som föräldrarna har. Om det skulle bli så att man har sin förlossning innan man har hunnit fram till ett BB. Egentligen är det att bara göra dem trygg inför färden. Mm. Och en del handfasta tips antar jag då, om det skulle vara så att det verkligen är skarpt läge i bilen. Mm. Ja, ja. Då kan man ju tipsa om vissa saker. Mm. Men där vill man... Ja, nu vet jag inte, det är kanske andra som känner sig mycket, mycket tryggare. Men jag skulle ju mycket hellre vara i era händer än i min mans händer, höll jag på att säga. Det var ju otroligt elakt. Men alltså, jag vill ju ha den säkerheten som det innebär att ha en barnmorska hos mig när jag ska föda barn. Ja. Och det är väl därför som vi vill så gärna ha kvar vår klinik som är en så väl fungerande och en fin kvalitet på vår klinik. Mm. Men Stina, då, du som är initiativtagaren till den här kursen, då, alltså, vad kan man rent praktiskt, det handlar om att lugna ner, sa ni på telefon och så här, men vad rent handfast så att säga, om det skulle vara jag, vad skulle du kunna säga till mig? Om det skulle vara du, ja, skulle du inte kunna föda barn, ja. Det är det första. Nej, men om det var jag som körde bilen och om det var jag som såg till att liksom vara ett stöd för min hustru. Det här är ju hjälp till självhjälp. Ja. Mm. Att lugna, att föräldrar i liknande situation får träffa varann. Att man åker på studiebesök till Örnsköldsvik, tittar på lokalen, på förlossning, på personal. Det förekommer inte idag att man får göra studiebesök och det är inte så långt heller. Mm. Och sen det här, vad har man med sig i bilen? Det är från Sollefteå till Örnsköldsvik så saknas det mobiltäckning ganska mycket. Så det gäller att ha ett extra batteri till sin mobil. Man kanske har en spade, man kanske har lite granris, man kanske har varma filtar, lite värmeljus. Ett gummerat underlag om vattnet går, om man inte vill dränka bilsitsen. Ja, men mest alltså, är det att lugna. Men det här är ju under förutsättning att allting går bra. Mm. Är jag helt fel ute när jag tänker att det innebär större risker för både mamma och barn? I de flesta fall där det sker en bilförlossning så går ju, det är snabba förlossningar. Mm. De som inte hinner in, oftast är de ganska okomplicerade. Men problemet är ju att det kanske inte är så roligt. Det är en oro att vara i en bil och bli förlöst i en bil för både pappan och mamman. Och det är den tryggheten vi måste bygga upp. Du har hjälpt till via telefon med förlossning. Ja. Ja. Alltså det måste både när de har fött hemma och väglett på telefon. Och man ser ju hur väl de behöver en röst, en trygghet. Hur många är det som har visat intresse för den här utbildningen? Eller kursen? Det har varit sån massmedialt hås runt där så att jag hann inte lägga ut cirkeln i fredags eftermiddag. Och ändå har det ringt tre föräldrar och anmält sig. Och det är möjligt att mejlen är full när jag kommer tillbaka, men jag har inte hunnit titta. Förmodligen, för det här blev ju till och med en internationell nyhet. Ja, alltså Kanada, Tyskland, BBC, det känns overkligt. Ja. Mm. Både och känns overkligt. Både att man väljer att stänga ett fungerande BB och... I praktiken så klipper man ju livsnerven av Sollefteå stad. Mm. Och det känns skrämmande. Det förstår jag verkligen. Ja. Tack för att ni kom hit och berättade om det här viktiga. Och lycka till då med kursen mitt i allt det här, så att säga. Tack. Ja.
för